Välkomna tillbaka till en ny fet vlogg från Bali och djungeln. Ja, idag har vi hyrt in oss på ett, ja, det är lyxigt taxichaufförer när vi kör dit här. Oh, wow, vi är på, ja, det är inte sponsrat. Nadini, ja, någonting. Det är inte sponsrat i alla fall. Nadini. Vi fick ett jättebra pris så vi kände att vi åker hit. Ja. Yes. Det här är mitt i djungeln. Här kan man se apor och mig. Gud, och Johanna. Vad gör du? Det är så fort. Du pratar så sakta, jag orkar inte. Välkomna in. Tack. I våran lilla lia. Till vårat lyxboende. Här bor vi, kolla sängen. Dåligt läcker. Nu har vi ett problem bara. Vi sitter och försöker hålla på att få upp en vlogg med våran dator här. Den har dött igen, som ni gjorde häromdagen också. Men vi hoppas. Om klippen kommer ut dåligt, eller har gjort det, så är det därför. Ja. Men kolla våran utsikt. Nu regnar det visserligen, men ni får se utsikten ändå. Ja, den är helt magisk. Voila. Look at this. Nice. Mitt i djungeln. Ja, det är så här att det är jävligt viktigt att hålla stängt här, Theo, efter dig. För att det är väldigt lätt att apor kommer in i rummen och börjar plocka åt sig av dina grejer. Och sen så sticker de med dem. Så de sa att lås alltid alla dörrar. Kom in. Det kommer ju gå bra för er. Med tanke på historiken på andra stället. Nej, det stängde vi aldrig. Och här har vi en liten garderob. Och där är Ted! Se för fan, överallt. Att man aldrig blir kvittad av. Man blir aldrig av med Ted. Nej. Hej Ted! Jag dyker alltid upp. Men du kan vara kvar där. Ja, ja. Ah, okej. Okay. Ja, ja, vi ses sen. Det här inne har vi toaletten. Ja. Shit, pommes frites. Lika stor som det andra. Ja. Se. Det här tycker jag är lite romantiskt. Vänta, vi måste kolla om Ted är här också. Ja, den. Andra du. Hej Ted! Välkommen ut. Här är i alla fall skit. Ja, det här är ju romantiskt. Är det. Det är ett läckert badkarne, dusch och en holk. Det som ska tilläggas är att ni två har ju exakt likadant rum. Ja. Lovebirds. Fy fan, vilka lyx ni lever. Men vi har ringt och bara en uppgradering, så är det lugnt. Aha, ja, det är sweet. Ja. Vet du vad jag tycker att du gör nu? Jag har hört att det finns en jacuzzi. Det finns en jacuzzi här nere. Och den ska vi... Aj, du är rygg! Vi går ner och sparar lite massage och badar i bubbelpoolen. Ja! Hello. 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 Thank you. Let's close the doors. Ted, close the door. Åh, oh, jag fick en elstöt av den här. Thank you. Spa. Let's go. Åh, vad obehagligt det var. Bye. Ja, det här var helt strömförsörjande var det. När jag tog det här så bara... Ah, shit. Jävlar, vilken grej. Vad sjukt. Ta det här då. Så jävla kiss alltså. Ja. Ah. Världens el... Ja, jag fick en gramp i handen. Jag nice. Vill att det ska hoppa upp en apa här nu. Ja, men det kan det göra. Inte gör. Men det kan. Om jag sitter och åker här upp och ner, upp och ner, upp och ner en hel dag så kanske det kommer. Ja, någon apa har ju vatt på den här, så är det ju. En nu. Ja, jag. Yes, då är det rätt. Det är rätt skönt att den här finns. Ja, det är jäkligt. Ja, den är jättemysig. Du går upp på det förut. Den är så bekväm och det är typ såna halv upplevelse också att kunna åka, vad heter det? Bengal tänkte jag säga, vad heter det? Gondol heter det. I djungeln. Är det inte gondol? Sesam upp, nej. Johanna, vi har ju hoppat ner en sväng i badet. Ja, det är så nice när man kommer ner till spat för att det luktar spa. Mm. Eller hur, känner ni? Mm. Ja. Aromer. Hello. Ja, vi hinner poola lite innan massagen nu. Nice. Nice, nice. De säger att de brukar komma ner mycket ormar här. Frågan om man trycker på det. Trycker man på den här knappen här? Är det någon som vågar trycka? Här, ja, trycka. Kolla. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hallå där. Nymasserade och klara. Ja, men det var gött. Det var gött. Och vilka jäkla... Nu har jag en apa. Ja. Vi ser apet? Ja, ja. Ja. I alla fall, vi var och... Vad fan heter det då? Massage. Massage, ja. Och fick så här, jag fick stringtrosor typ som jag fick ha på mig i nät. Nej, det var nättrosor, men det var inte string. Nej, det var inte. Men det var jävligt bra, de var ju grymt bra. Mm. Så var på att rema i röven den ena som fan gjorde. Så det var lite obehagligt, men fan, det var helkroppsmassage. Och du somnade? Ja, jag somnade och Johanna sa att jag började snarka. Det var skönt och det var välbehagligt och det var nice. Ja, det förtjänar du. Nu är man olje över hela kroppen typ. Jag tänker så här, ska vi kanske knalla ner till floden eller ska vi ta det imorgon? Ja, man kan alltid kolla. Det är inte mörkt än. Nej. Hur känner ni? Ja, visst. Vad säger du till? Det finns nämligen en flod här nere, mitt i djungeln, som man typ kan... Ska vi gå ner då? Jag går bara byta så jag får på en par torra shorts då. Mm. Bra, prova det. Min telefon har pajat igen. Nej. Skärmen flimrar. Nej. Men varför att du hade den i bubbelpoolen? Nej, jag vet inte. Det kanske går över. Vad fan har jag gjort av det? Gud, jag har varit livrädd, jag bara sprang. Gud, vad häftigt. Står du bara kvar? Ja. Jag vill att den ska komma till mig. Nej, vilda apor är livsfarliga alltså. Nej. Jo. Fy fasen. Det skulle inte. Han bara stod, alltså, han bara stod slet i dörren alltså. Ja, det skulle inte vara fångar. Jag bara, har vi låst? Ja, eller? För att gå ner. Nu fattar jag att man ska låsa också, inte bara stänga dörren, för då öppnar de ju och går in. De är ju genier alltså. Alltså, han satt ju där precis och bara slet i dörren så här. Nej. Jo. Alltså så häftigt. Shit, vad rädd jag blev. Så var det, jag bara sprang ju upp. Och inte en sekund han tänkte rädda Johanna där alltså. Han bara kut. Jag hade bara dragit med här. Det här är ju såna här apor man har sett på TV. Alltså såna här svarta riktiga Tarzan-apor. Ja, precis. Nu är någon bara David Attenborough ska börja prata. Hur är det? Det är han på vad heter det? Earth. Det är sjukt. De är inte höjdrädda ett dugg. De bara ramlar ju ner bland träden så bara fångar de något. Ja, men jag vill vara lika söt. Jag vill vara en apa för jag vill vara så söt. Orange. Ja. Kolla, nu håller den ner. Vad är det för något de äter på träden? Är det bladen? Ingen aning. Äter de bladen? För apor är inte köttätare då? Det är inga rovdjur? Nej. Jag tror de äter mest frukt och sådär. Ja. Jag vet inte. Men... De är ju sjukt starka alltså. Nej, floden var stängd. Inget att göra åt. Men vi tar det imorgon. Vi tar det imorgon. Vi får nog gå upp. Nej. Har vi förstört den en gång till? Fan, pas. Yes, det är bara ta de här 300 trappstegen upp igen. Aja. Det var där då. Men vi fick se några apor på vägen. Ja. Yep. Det var värt för mig. Fan, inte rädd att gå. Ja. Men det hade varit som vänta. Jag bara när jag står upp. I feel so close to you. But if you really knew. God morgon. Man ser inte det. Nej, jag gömmer mig bakom vad heter det här? Myggnätet. Så är jag. God morgon, Gustav. God morgon. Hur är läget? Ja, jag är bra. Jag är lite trött, så det ser ut som det kommer bli bra väder idag. Ja, men det är skönt. Johanna sitter och bajsar och kollar på över bordet med Tom och Petter. Fan vad nice. Ja. Johanna. Ja. Är du klar? Ja, men jag behöver nog dina tabletter. Jag är jättebra i magen. Vad sa du? Jag behöver dina tabletter. Ska jag fixa dem? Mm. Kolla på stackaren. God morgon, Johanna. Hej, nu är det min tur att ha ont i magen. Nej, fy fan. Ja. Hur mår ni annars? Hur var natten i djungeln? Annars mår vi jättebra, det var så mysigt i djungeln. Eller? Ja. Så mysigt. Vi filmade ju inte mer igår kväll, men alltså det började ösregna. Alltså det rann. Ja, det gick inte gå. Floden är på trappen.
Det var helt galet. Men vad är det här för tablett? Det här är bra grejer. Vad är det för något? Det är bara bra grejer. Men jag vill veta vad det är. Lita på. Det är modium här. Okej, är det här för hård, hård mage? Ja. Vänta, jag har mera. Oj. Har du sovit bra, Theo? Jag har sovit jättebra. Ted. Ja, Ted också är bra, tror jag. Ja, Ted sover, va? Nej, han är vaken nu. Är han vaken? Han skypar hem. Vad är det där då? Det är bara för onda onda. Ta den, va? Get super. Ja, men då drar vi och äter frukost då. Det tycker jag vi gör. Smush ja. Den. Yep. Mm. Åh, jävlar. Kolla. Mm. Ja, det är ju jag som fick frukosten då. Ja, det ska bli frukost, vad har vi fått för något? Jag har varit så jävla sugen på de här bönorna länge nu. För jag åt en sån här American breakfast när vi var på stranden efter vi surfade. Och då fick man inga bönor med. Och det var jag besviken på. Men nu har jag fått det. Bönor, ja. Jag gör det. Jag tycker det är skitgott. Så nu ska jag bara ha lite salt på ägget. Det här såg fint ut, hörni. Och jag smakade en sån här. Den var jättegod. Litchi. Litchi. Mm. Alltså den är typ så här. Hallå, vad är det här då? Slimig med jättegod. Vad är det här? Ingen aning. Jag vet inte. Måste jag öppna och kolla. Mm. Är det här salt? Kanske någon olja typ. Socker ser det ut som. Ja, ja. Salt brukar vara mindre. Ja, vi får be en salt kanske. Vad tycker du, Theo? Det är riktigt nice. Det är en ska vi tänka så här, för att jag har ju fått min mat sist av alla varenda dag. Nu får du din först. Jag får garanterat min sist, min kycklingkorv. Eller hur? Mm, men du beställer allt lite olika från oss andra. Kanske därför. Ja, fast häromdagen beställde alla olika och jag fick ändå min mat sist. Men ja! Hela knall. Men jag tycker att jag lägger 20 000 på att du inte kommer få din mat sist. Lägger du 20 000 på det? Alltså 20 000 rupier. Nej, jo. Kronor! Nej, ja. Yeah. Är det någon som sätter emot? Kolla nu, nu kommer det två stycken här. Jag ber till Gud, jag ber till Gud. Ge den till Johanna. Och kommer hon spurtar, spurtar. Nej! Don't put it down! Wait, wait, wait! Okej, okay. Now, good. Ha, kolla! Det där var fusk! Det där var fusk, Gustav! Jag hade fått min sist. Thank you! Jag hade fått min sist! Hon var före! Nej, hon ställde aldrig ner den. Hon var före! Hon ställde aldrig ner den. Det där var så fuskigt, du skyllde mig 20 000. Så det var dramatiskt jag var i minen. Hon bara, ah! Det där var så fuskigt. Excuse me? Can I have some salt? Yes, thank you. Okej, okay, hugg in! Jag ligger nu och chillar. Yes! Jag ligger faktiskt och lägger ut en av dina stories. Den här som du har gjort där jag ramlar ner i poolen med bollen där. Och söker en kameraman hemma i Sverige i närheten av Linköping faktiskt. Ja. Eftersom att du bor i Stockholm så... Ja. Så kan inte du vara med oss jämt, så då måste vi hitta en reserv. Oh. Så jag håller på och letar efter det här nu. Mm. Det är nog fan på tiden. Eller hur? Ja. Så är det. Permanent kameran. Ja. Exakt. Det vore ju bra. Men han måste ju vara, han måste ju vara fan, det blir svårt att vara bättre än dig, men han måste ju vara bra liksom. Ja, det går nog. Så, nu lägger vi ut så. Och vi ser vad som händer. Nice. Och kommentera också nedanför om ni... Ja, alltså... Om ni känner att ni är tillräckligt bra, att ni är bättre än vad Theo är exempelvis. Nej, ni behöver inte vara bättre, men man ska hela tiden vilja vara kreativ och utvecklas och bli bättre och komma med idéer och bla bla bla. Kommentera här nere, och sen står ju våran mail här nere. Där kan ni skicka era, om ni har gjort några feta klipp dit. Alltså, och ja, gör det. Det är ju lön som gäller såklart. Så det är inget jävla gratisarbete, vet du, utan det är real stuff. Real stuff alltså. Mm. Nej, så är det. Ska vi njuta det till? Ja, det ska vi göra. Ses snart. Dags att checka ut. Japp, då är, ja, jo det är ju. Men vi har ju checkat ut. Ja, vi har checkat ut, vi väntar på våra chaufför. Ja, våran private chaffis. Det var så mysigt att komma hit. Det var skithäftigt, det var världens once in a lifetime. Tack Magnus som äger det här stället, om du ser det här. Tack till vad?
Att han har byggt hotellet eller? För att han har gjort ett fett hotell, ja exakt. Ägaren alltså svensk. Det ska tydligen vara en svensk, ja, vi vet inte vem det är, vi har haft någon kontakt med honom. De bara sa det förut, så det var lite coolt. Det har varit väldigt coolt att bo mitt i djungeln tycker jag. Alltså det är så här himla häftig känsla med typ aporna runt om och allt sånt där. Såna här apor? Så mysigt. Ja. Men det ska faktiskt bli skönt att komma tillbaka till campet också, för det är så himla skön känsla där borta. Vi drar bort dit, vi ser vad de har gjort och vad vi ska göra ikväll. För ikväll tror jag vi ska ut och äta allihop, det är typ bland de sista dagarna. Det blir fest ikväll! Så ikväll blir det klackarna i taket om jag har haft några kommer jag på. Du kan få låna mina. Ja, schysst. Vi ses på campet igen. Borta bra, men hemma bäst. Japp, och här är ju inte vårat hem, utan vårat hem är ju hemma. Fast det här är vårat hem när vi är på Bali. Det är det. Och det var jättenice att vara på det där hotellet och det var jättehäftigt att vara ute i djungeln, men alltså den här sköna känslan. Ja. Sköna känslan finns ändå på det här campet tycker jag. Ja, man känner sig jävligt mycket som hemma här liksom. Kolla vad chill de har liksom. De bara sitter där. John behöver en tjej för övrigt, säger jag. Jaha. Han precis sa att han ville bli kär. Okej, okay. Skriv om ni är intresserade av John. John Akerblom på Instagram. Shout out. Nej, nu ska vi faktiskt bara chilla här på campet våran sista tid och bara ha det gött liksom. Ja. Det ska vi göra. Ja. Så nu ska vi chilla hjärnet. Jag ska bara äta lite, sen ska jag visa er några riktiga tricks i poolen sen med brädan. Nej, vi avslutar vloggen nu hjärtat. Ja. Gör vi. Ja. Jag gör det i nästa då. Ja, vi ses i nästa video och det blir våran sista vlogg härifrån tyvärr. Ha det bästa allihopa, vi hörs. Peace.